Så mina vänner, är det trevligt för mig att hälsa tillbaka hit på scenen Agneta Fältskog. Det är så fint. Jag kommer tillbaka till oss. Tack. Jag vet faktiskt vad du ska sjunga nu. Och jag tycker den är så fin, men jag glömde vad den heter. Den heter Tack för en underbar vanlig dag. Ja, tack själv. Tack. Gode Gud, vad är klockan? Över 2. Jag har somnat från tvn igen. Men tack för filmen, den var bra. Tack ska du ha, herre Jarlkullerby. Tack så mycket, Agneta. Det kändes så fint det här, för det var på något sätt rätt avtoning på programmet. Okay. Vi kan säga tack för idag, för det är nämligen slut för idag. Men